välkomna till Oscar Fredriks kyrka och den här konserten till förmån för människor i nöd. Kriget i Ukraina är inne på sin 11:e dag och vi vet att mer än 2 miljoner människor är på flykt redan nu. Inom Ukraina och på väg ut ur. Vi ser en början på en flyktingvåg som vi inte har sett sedan andra världskriget. Och vi är här idag för att tillsammans med er göra en insats för människor i nöd. Vi samlar in medel till FN:s flyktingorgan UNHCR. Och med hjälp av din gåva så kan de ge nödhjälp till de som har tvingats fly ifrån sina hem. I programbladet som ni säkert har fått när ni gick in så finns all information om hur man skänker en gåva. Det finns en QR-kod, det finns ett swishnummer. Det går också bra att ge en kontant gåva. Då gör man det i bössorna som finns längst bak i kyrkan. När ni swishar så går pengarna först till Oscar Fredriks församling, så det är det ni får upp. Och sen så kommer vi att vidarebefordra detta till insamlingen. Det går också bra att använda plusgiro och bankgiro och sådär. Det står också i programmet. Jag är så glad att se alla här. Det är fantastiskt. Återigen, varmt välkomna. Bara människor som håller av varann. De rastar sina hundar i parken här bredvid. De håller alla löften de givit till varann. De åker ut till landet och utomlands ibland. På gatan där jag bor, där bor ingen som är ensam. I huset som du byggt rinner aldrig några tårar. Där leker alla barnen i lugn och harmoni. I huset som du byggt, i huset som du byggt, där står alla dörrar öppna. Man litar på varandra, man fyller sina liv i huset som du byggt. Säg, var finns den värld som är min? När ska den bli min igen? Säg som det är, var finns den plats jag vill ha? Säg, finns den här vid mitt bord? Gatan där jag bor. I landet där jag finns sover folk i samma sängar. De vaknar upp tillsammans, de talar med varandra. I landet där jag finns
gatan där vi bor. Gå, mina sånger,
till den ensamme och otillfredsställde. Gå också till den nedbrutne, till den under vanans ok förslöade. Bär till dem mitt förakt för deras förtryckare. Gå som en väldig våg av svalt vatten. Frambär mitt förakt för despoter. Anklaga omedvetet förtryck. Åtala fantasilöst tyranni. Sjung ut mot bojorna. Gå till kvinnorna i förstäderna. Gå till dem som har skygga böjelser. Gå till dem vilkas ömtåliga begär undertrycks. Gå som en förhärjande brand mot världens tröghet. Gå med din svärdsägg mot detta. Stärk de fina banden. Gjut kraft i själens alger och känselspröt. Gå vänligt till väga. Tala ett öppet språk. Sök ivrigt det nya onda och det nya goda. Strid mot allt slags förtryck. Gå bort och utmana allmänna meningen. Upp mot blodets meningslösa slaveri. Tack. Det står i programmet att nu ska Bach solosvit Sarabande i C-moll komma, men det är en annan litet stycke som ska spelas. Och jag ville tillägna det här till min student som precis har flytt från ett skyddsrum i Kharkiv. Och hon har lyckats ta sig till Slovakien, en förtjusande kvinna som heter Anna. Och Song of the Bird, Pablo Casals.
Katja Blagody. Katja, du är Masthuggsbo. Du är läkare, du är mamma och du har också ditt ursprung i Ukraina. Skulle du vilja säga någonting om hur du från ditt perspektiv ser på situationen i Ukraina just nu? Jag vill först och främst vill tacka er alla som kommit hit idag. Ni är fantastiska. Från mitt egna perspektiv och för många andra som jag har pratat med och har kontakt med så anser vi att det här är inte ett krig mellan ukrainska folket och ryska folket. För att vi är fortfarande grannar, vi är vänner, vi är familj, vi är systrar och bröder. Det här är makthungrig utövande av mörk galenskap. Om jag har rätt för mig så kommer du från utkanten av Kiev, från en ort precis intill. Vill du berätta lite hur det ser ut i din hemstad? Ja, man kan säga att på gatan där jag bor har det verkligen möblerats om. De har suddat ut de minnen jag har haft. De har förstört gator där jag har tagit mina första steg. Platsen där jag blev kär för första gången. Där jag lärt mig att läsa och skriva. Min skola blev sprängd för 2 dagar sedan. Och förlossningssjukhuset där min mamma arbetat finns inte kvar. Så de har berövat mig på mina minnen. De har skrivit av min historia. Och det känns tungt. Katja, om du fick önska från djupet av ditt hjärta, vad skulle du önska just nu? Ja, att säga att jag önskar fred är en sak, men jag måste säga att ur den här mörkret på bara några få dagar har jag skapat mig en familj över hela världen. Familj som har fötts ur ren kärlek, och kärlek kommer alltid övervinna. Tack! See a world that's waiting up for me, that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy. They can say I lost my mind. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make.
a house we can build. Every room inside is filled with things from far away. Special things I can't buy, each one there to make you smile on a rainy day. They can say your sounds crazy. They can say a lot of minds. I don't care if they call us crazy. Run away to a world that we desire. The brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me away. Think of what the world could be. A vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Let me be part of it all. Share your dreams with me. You may be right, you may be wrong, but say that you'll bring me along to the world you see, to the world I close my eyes to see. I close my eyes. I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me away. A million dreams, I think of what the world could be. A vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Vi samlar idag in pengar till FN:s flyktingorgan UNHCR. Och de finns på plats i Ukraina, både inne i landet och utanför gränsen, där de tar emot flyktingar. UNHCR leder och koordinerar hjälparbetet som vi alla förstår. I det här läget handlar om akut nödhjälp och att rädda liv. De förser med akuta förnödenheter som vattendunkar, sovsäckar och vinterkläder. De sätter upp och driver mottagningscenter vid gränsområdena där människor kan få mat, tillfälligt boende och säkerhet. Just nu, vänner, kan vi bidra. Vi kan bidra till att rädda liv och att människor får en basal säkerhet, att de sätts i trygghet. Glöm inte att swisha. Thank you.
tapissiga vore ett förutsägn valde sitt bo ovanför mitt huvud. Hon gör mig lugn och hon viskar till mig allt det jag säger dig. Vid min fot
som blåser värme över huden. Och det kittlar och du såg att jag log. Men när du andas på mig är det för att jag ska komma och värma dig. Det är många goda initiativ som tas just nu. Människor går samman, precis som vi gör här idag, för att göra någonting i en förtvivlad situation. Det är ljus i mörkret. Vi får hålla hoppets låga brinnande tillsammans och påminna varann om att godheten i världen är starkare än all ondska. Nu ska ni få höra om ett väldigt bra initiativ. Det är nämligen så att under mars månad så fördubblar Akelius Foundation alla bidrag som kommer in till UNHCRs insamling för Ukraina. Det betyder alltså att varje krona som ni skänker idag till denna insamling blir 2 kronor. Så det tycker jag ni ska ha med er, att swisha en ordentlig peng så blir det dubbelt så mycket. Ni hittar informationen i programbladet om hur ni gör. Tack återigen för att ni är här och tack för era bidrag. Fast tiden har jagat oss in i en
himlen så oskyldigt blå. När vi växte av, lekte livet, vi var evighetens svar. Det var ett självklart att vår framtid skulle bli oförbrukat fri. Somrar svepte fram, jorden värmde våra fötter där vi sprang. Rågen gungade och gräset växte grönt. Hela livet var så skönt. På en strand flög vi med drakar medans tiden flöt i land. Vi var barn som ingen ondska kunde nå. Himlen var så blå. Nu tar molnen mark. Jag var förblindad av att solen sken så stark. Att regnoppar faller
Många här inne har sett Kärlek skonar ingen. Upp med en hand. Ja, vad bra. Det är nämligen så att vi som står här framme idag, de flesta av oss är med i musikalen Kärlek skonar ingen, baserad på Håkan Hellströms text och musik på Göteborgs opera. Ni som inte varit där, ni är välkomna att komma och se oss. För några år sedan, 2014-2015, så var det några av oss som var med i musikalen Kristina från Duvemåla. Hur många såg den? Ja, det var många. Ni var inte ensamma, det var 1,6 miljoner människor som har sett den. Så det är väldigt många. För oss som var med i Kristina från Duvemåla så var det en väldigt speciell tid. Vi spelade den här föreställningen mitt under flyktingvågen 2015. När människor flydde över Medelhavet i skrangliga båtar. Och det gör människor fortfarande. Och i föreställningen Kristina från Duvemåla så berättar vi vår egen historia om hur vi svenskar för 150 år sedan flydde från svält och armod och nöd över den stora skrämmande oceanen i jakt på ett bättre liv. Det finns en replik ifrån föreställningen som har stannat kvar hos mig. Det är när Kristina vänder sig till Karl-Oskar och så säger hon: om Gud på fasta land vill lägga våra små i graven,
Då är de säkert lika trygga på det stora havet.
Tack ska ni ha. Tack. Hörni, tack allesammans för att ni kom hit idag. Tack för alla era gåvor. Och tack, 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 tack till alla medverkande för musiken och ert engagemang. Det är så fantastiskt med att det som kan börja med en liten tanke, att man måste göra något, kan sluta på det här sättet. Det är mänsklig kraft tillsammans. På tal om att mycket saker händer om man tänker en tanke, så tänkte några i ensemblen att det vore fint om man kunde köpa fika innan.
Och det finns fika utanför, för gärna köpa med er hem. För vi tänkte att vi skulle få 200 bullar, men vi fick 1000 bullar. Det finns också massa olika sorters bröd, och snälla, ta med er ett bröd hem. Swisha en slant om ni vill, men det viktiga är att någon njuter av detta goda bröd. Så, ja. Hörrni, som sagt, köp gärna någonting på vägen ut och skänk en extra slant om ni har råd. Men ännu viktigare, se din medmänniska. Möt en främlingsblick. Sträck ut en hjälpande hand. Eller ge någon en kram som kanske behöver det. Jag tror att just nu så behöver vi varandra. Och innan vi avslutar tillsammans så samlar vi alla tankar, alla känslor vi har och ger dem en riktning när vi ber tillsammans. All livets Gud, du som har så många ansikten, så många namn. Till dig vänder vi oss med vår oro och allt vi tänker. Vi ber för alla som är på flykt i Ukraina. Vi ber för alla som bor och lever där och just nu är rädda. Vi ber för alla som har makt att stoppa krig och förstörelse. Vi ber för det Europa som är vårt hem. Du som alltid har varit en tillflykt i oro, nöd och krig. Förbarma dig över vår värld. Också nu. Amen. Blivit sparkat runt några